Och det som var det största, det var bjärsking. Det att vi kunde trycka på åkar folk. Att vi kunde trycka på att ta bara till. Och det tryck vi är det som alla tidningar mycket för Island. Jag måste säga som jag är krut hamrande stark stadvik. Självt om jag är tjejförd jag. Jag har alltid arbetat tungt arbete. Och han fick handarbete så loande i grunden. Och förtända sig stadvik i handarbeten. Jag sa det bara. Ja. Och det var så att han och han flöj 1,4-5 meter fram. Ta så jag han stod vid kniven och nivelleringen. Ta sagt till Jack, "Have fan och bruk kniv." Men ta säger man bara som Jack, "Hick och bjudet att det." Ta var det tarman en 15 cm ut. Men jag blev så stampad där så så var det. Hur reagerar man så? Och ja, nu är flest några säger. Och jag vet, ta ett som är ut så är det något. Så det var att slappa i natter och halta gott för vi vänster hand. Det var knappt 1100 stämmor som stand och hos ner. Och det är tvärare. Och det är en stämma. Och hon är havn som är emot det. Alltså, det gick inte skola. Det var 1100 mer än en. Men byggningarna är helt då att det är synd för byggningarna att det kommer stora byggningar och 4 tar gång. Vad skulle det söka att sitta skjuta? Det söka ner i ett glas. Og at du kanst avgrøya allan tun post, allan tun tar, av køksbord. Det er av... Det er det service. 9, 6, 7, 8, 2, 3, 4. Och så gör vi. Det var fantastiskt. Klockan 12 kommer amerikanske filmer fra 1972, Bogart og Kærløksfilmeren. Det Bogart og helvete på ina da i salig høy, hva det er forbanna og sjølmarskrona til helvete sær som nøyre høyma. Det var det her alla tøyna. Woo! Norrna får av norr. Och han luttade tur till Valby. Och så mötte en kruksveteran, eller vad det god vite vad han vet. Men hejde så en jonon du. Ta jag slian fram er. Ta han stod till bäggelena över. Vi knuven. Han bara hugde i en av mig, jag hugde i en. Jag attlar jag löp bättre nu. Okej, kanske inte jag gör av men jag skulle avvapna. Han har sikkert tagit vad det är därför ett människa som inte vill dodja. Det har han tagit. Och jag vet det. Jag har inte HF. Jag har psykologi. Jag känner gott och sånt. Och du vill inte dodja? Nej, jag vill inte. Det är så tydligt det här. Nej. Det är god show. Om mig agera. Och välkommen Sveinur Trøndarsson. Tack för det. Formauer kappingarnämnden för fotbollssambanden. Jag tror det var alltså 4 kulor men tog 2-3. Så låt oss svinga i mellan Löve och Dejan i några timmar. Ja, och i 6 timmar, ja. Ja, där kan man ställa fyrstilla så. Hur alltså du har vätjon, ta mesta tøyne, Ja, ja. Och hur kändes det? Kändes? Ja. Jag ska säga akkurat så kändes. Dejligt att du går vunnit kamp. Ja. Stackars italienaren, han kämpar inte. Ja, det är en trubbelage i Danmark och i hessen döven vi det är det, ja. Ja. Det blir helt galt. Ja. Men jag har så inte mot sån kamp igen. Men så ska bara vara bara vet. Det var en av solskroner uppåtna. Ja. Kvittarna? Nej, tack. Okej. Tack för det.
Hade här tar i tullar för frågor. Hade netto gott FO i survey och mator FO i survey. Alltså färjan ska man faktiskt råa. Och tar skulle råa väl och kona faktiskt skulle hålla sig hemma och passa man och barn. Skita. Oj. Så det var upp till kona faktiskt som har fast färjar uta edgerna kan man säga. Det har lagt allt. Det man faktiskt man vill färjar upp hvis det ska vara när. Det är forskjelligt, og man får så då lika väl som konfers. Allt. Det är blöjt vi nu, och då tar det ösne blöjt, lika väl som här. Det som fänstjötne, det är inte som arbetsväl som ska arbetena först i landet. Och kostar i väljet där. Nej, och så har vi nekvån dinkle dank om halsen och öronen och blåreja varrar. Jag vet inte vad det är attla. Go. Yeah. You idiots! Come on, get off this shit and do nothing, okay? Just get off! Get off! No, we stay here. We do nothing. Stay here, Ron. Come on, we're staying here.